Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till del 11 i spår. Och shit, nu är det många städer som är attackerade exakt samtidigt. Vänta, jag tror det är ganska säkert här faktiskt. Det är lite försvarston och så, men jag kan sätta dit några fler faktiskt. Ja, som sagt, det är lite krig och sånt som håller på. Men jag tror jag är ganska säker. Det verkar inte som att det är någon väldigt stor fara. Försvarston skulle jag sätta ut. Ja, det duger väl så. Vad var det mer för stad som var under attack, höll på att säga? Under förintelse. Nej, inte förintelse, men oh shit, här var den. Här var den minibart. Men du, sluta. Sluta. Nej, vad händer? Attack. Shit, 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 shit. Du. Ah, shit. Han förstör mitt hus. Han förstör mitt hus. Varför skjuter inte mina försvarstorn? Fattar inte. Var är min båt? Var är min båt någonstans? Är den här borta? Skämtar du? Skynda dig. Ah, det här är inte bra överhuvudtaget. Shit. Skynda dig bort. Du måste hjälpa till i min stad. Den här håller på att någon tar över den. Det skiter väl jag i. Men jag kan ju bara göra en båt här, som där dum jag är. Så, attack! Bitch. Nej, du är inte någon bitch. Det var inte schysst. Det var inte schysst överhuvudtaget. Okej, det verkar som att jag tror jag skulle skjuta min egen båt först. Den gick rakt in i den, hör på att säga. Det ser ut som att den gick rakt in i min egen. Men det gör den inte. Så, nu är den väl sönder typ, tror jag. Shit, vad är det nu då? Flygplan! What the hell? Finns det såna? Eller har de börjat göra såna redan? Men alltså jag fattar inte, hur länge ska den här gröna staden hålla på liksom och vara så här? Jag trodde att vi kontakta. Jag vet inte riktigt varför jag skulle kontakta den. Jag tänkte att jag måste kunna förköpa den här staden på något sätt. Men igen! Varför attackerar folk mina städer hela tiden? Inte schysst. Är den här igen? Alltså jag stör mig. Det är en massa båtar här. Boats. On the river. Tror inte det är så. Shit, det är den som blir attackerad. Ja, men det är ingenting. Vi tar hand om det. Va? Igen? Skämtar du? Why? Det är liksom, de tar ju mina städer hela tiden. Det går inte att göra någonting. Okej, okay, jag tror det är under kontroll här. Verkar som det i alla fall. Hahaha, I'm in unstoppable. Verkar som att de drar sig tillbaks. Så. Skit i det, hörni. Vad ser som att vi tar den här kryddgejsen istället. Så gör vi. För vi behöver lite kryddgejsen här, förstår ni. Kan inte göra flygplan? Kräver 4 städer. Men jag kan inte. Den här städen vill bara handla hela tiden. Jag fattar inte vad poängen är. I don't know what the point is. Men alltså, jag funderar på att ta över den staden i alla fall. För det verkar inte som att det kommer någonstans de här förhandlingarna som vi gör. Ser ni bra eller? Jo, det är ni. Ser mig så sjukt bra, så ser ni inte sant. Men jag tror att jag gör så faktiskt. Jag tror att jag tar över den staden. Jag kanske borde fixa till mina städer lite. Typ den här. Men det är inte så fin. Jo, den är ganska fin, men vi kan sätta lite fler hus här kanske. Typ den så. Och den ska vi sätta där. Och den ska vi sätta där. Och den ska vi sätta där. Så. Vad fint det blev nu. Så. Jag tror det var. Ja, nu blir det mycket mer. Okej. Jag tror inte det går att sätta fler hus nu. Eller gör det? Finns det någon mer plats? Det gör inte det, va? Nej. Konstigt att de här inte blivit röda då. Men det var bara jag som tänker att det borde vara så. Den här staden har ju typ ingenting på sig. Den borde man kunna uppgradera lite. Har inga försvarstorn heller. But why? Så vi gör lite kryddgrejer först kanske.
lite favoriter som det heter på svenska. Ska vi göra så kanske? Sen typ sätta lite underhållnings... Nej, det kan vi inte sätta där. Eller det kanske vi kan förresten. Det är ingen gata där till den, så det går bra. Det går ju fint. Ska vi ta bort den och sätta lite en sån istället. Det blir mycket mer. Sen ska vi ha... en sån där. Vad kan vi ha mer? Jag tror inte det går mer. Nej, det går inte ens mer. Bra. Okej. Nu är det bara att vänta till vi får pengar. I'm so evil. Nej, men ja. Hoppas min mic låter bra. Jag märkte senaste videon hade varit lite så här konstig på något sätt, jag vet inte. Men förlåt. Förlåt. Den är som den är. Vad stod det där? Gjort anspråk på den här kryggrejsen. Tack så mycket, jag vet. Det är jag som har uppfunnit den. Jag valde att göra den. Då kan ni kan ju typ åka på en trip upp och ta den där kryggrejsen om ni vill. Ska säga, den kryggrejsen, för den är ingen som har. Jo, den blåa har den, men de blåa är ovänner med mig, så det är ingen som bryr sig om det. Nu har jag massa pengar igen, så vi kan sätta ut lite fler. Kan vänta till så här typ 8000. What? Igen? Men sluta attackera min stad. Jag vill inte. I don't want to. Jag kanske borde fixa den här staden först kanske, eftersom den är typ mest behov av kustbevakning typ. Hör jag på att säga. Så va? Borde det bli bra? Tror jag. Underhållningshus kanske. Sätter en... vad ska vi sätta den? Sätter en... där då, till att börja med. Della börja med. Och sen sätter vi en... Blir det bra om man sätter en sån? Ja, det blir bra. Det blir fint. Det blir fint. Vi kan vänta lite till kanske. Men... okej, okay. Jag tror det var något skepp som låg här, men det gjorde det inte. Kommer ju några båtar eller? Här kommer de ju, titta. Jag är just kanske den gejsen. Alltså, just the fact att man kan ta över dem sådär, det är så enkelt. Det är så himla nice ju. Även om det tar lite tid, men det gör ingenting. Alltså, vad fort pengarna strömmar in nu när jag har så här många grejer på städerna. Så jag har en fabrik kanske. En, nej, det ska vi inte ha. Vi kan sätta ett hus här kanske, tror jag. Jag tror det blir bättre om man sätter... ja, det blir det. Det blev så fint så. Haha. Och sen kanske underhållning. Nej, ett hus. Ja, yeah, ett hus vill vi ha. Vad är det här då? Här kan vi sätta fabriker, ja. Yeah. Så vill jag ha lite mer pengar så jag kan bygga den sista fabriken. Och... så. Det är ju så fort att få pengar nu. Ja, jag kan ha en till grej ju. Som är nice. 1600 vill jag ha till ett hus. Som är nice. Alltså desto mer grejer man har på städerna, desto snabbare går det att få pengar alltså. Det är ju så. Ska se här hur det går för mina städer. Det misstaget jag gjorde i förra Let's Playen, alltså, för då failade jag totalt upp på hela civilisationsfasen. Du vet, jag hade typ inte uppgraderat mina byar totalt alls. Så liksom, vad som hände var att det blev skit... eller alltså, de tog över mina byar skitenkelt. Så, ja. Bara lite till, lite pengar till. Bara, så, nu. Sista huset här då. Så himla nice ju. Jag tror det är bra så va. Ja. Det blir bra så. Nu är den staden färdig. Så, har jag försvarsstånd överallt? Ja då. Nu är det bara den här staden kvar då. Och jag har så himla många kryggejsar med mig. Och nu firar de här för att de har så kul. Men gud vad kul hörni. Vad är det här för någonting? Är det mina bilar eller? Det är mina bilar ju. Så himla coolt. Jag skulle kunna sätta ut lite mer grejer här tror jag. Det är synd att det ska pausas när man gör det här. För då hade pengarna bara kunnat forsla in. Men så är det inte fallet. Är det fullt? Det var ju fullt med hus här ju. Shit. Ja, men sätter lite sådana här i alla fall. Så någonting. Det räcker nog så att säga. En till får du plats där, men det tar vi sen. Alltså det verkar inte gå någonstans med de här handelsoperationerna med den här staden. Så jag funderar på om jag inte ska ta över den i alla fall. Om jag inte kan typ... Synd att det inte är någon land här och där hade jag bara kunnat åka över och ta den by på andra sidan istället. Men... fine! I guess it's fine.
ska jag säga. Nu kan jag bara sätta ut det där sista försvarstornet här. Så där, där någonting. Mm. Ja. Mm. Ja men gud vad bra. Då gör vi så här. Då skrotar vi de här båtarna här. Tror jag. Så. Fast egentligen behöver jag skrota dem. Ja, för de kommer inte kunna skjuta där. Så det är lika bra. Eller. Ja, vi gör det. Alltså jag vet inte varför, men så kan jag ha fler bilar. Det är bra. Vad är mina bilar nu då? De är ju här. Så, kom och ställ dig här. Så, nu ska vi ha bilar. Jäkla många bilar det blev. Men det gör ingenting. Det är bara gott. Så, någonting. Ska vi attackera den här staden nu eller? Vad säger vi? Jag kan ännu fler bilar va? Ja, det kan jag. Många bilar kan jag ha egentligen? Det borde finnas en gräns. Typ. Känns som att det borde det. Men kanske det inte gör. What? Jaha, nation gula är eller någonting. De blå håller ju på att dö ut nu. Det är de gula som tar över nu istället. Men det gör ingenting för mig. Lika bra att fighta de gula som att fighta de blåa liksom. Jag tror inte det är någon stor skillnad på de två. Ja, jag har gått om tid i den här delen. Det är lugnt, det är lugnt. Jag blir så orolig ibland när jag spelar att jag känner att jag spelar för länge. Men vad är det nu? Är det min dode eller stöd? Men det gör ingenting. För det båten. Den ligger bra till. Nej, det gör den inte. Nu ska du dö. En jäkel. Kanske borde jag ha någon mer båt här kanske. Bara som lite kustbevakning här. Så. Ska båda attackera där. Så. Så, perfekt. Vad bra. Men ska vi ta vår bilflotta nu då kanske? Vi kan göra lite fler. Vi kan göra asmånga fler. Nu är det nog fullt va? Nu går det inte att göra fler bilar. Okej, det var alla bilar. Då kör vi då. Vi attackerar den här staden. Fastän att jag har handlat med någon typ aslänge nu, men... Nu kör vi. I'm so evil. Det kanske inte ni hörde det, bara för att jag var så långt ifrån micken, men... Det gör ingenting. I'm Batman. Okej, ja. Det är bra att ni tar den där först. Det är smart. Sen är det den som skjuter. På en mest. Mm. Det är bra. Ni kan skynda er. Skynda er. Nu tar vi den där bilen där bara för att den är en fara med, tror jag. Alla på bilen. Det är så kul att se där. Jäklar vad fort den dog. Okej, men nu tar vi staden här. Ingen mer får ni vi. Alltså shit, vad fort. Kolla vad fort det går sönder. Jäklar. Alltså jäklar vad fort staden tas alltså. Staden tas. Kom igen. Ett storis. Alla på det huset, det är bra. Är det inga mer försvarstorn? Är de så dåliga på att skita ner sig? Nej men... Ja. Alltså det var någon som skrev i kommentarerna på senaste videon att de ville att jag skulle typ ta över en ekonomistad och göra den till en ekonomisk stad eller någonting. Eller om det var en religiös stad och göra den religiös. Men alltså jag vet inte alltså, för jag känner att jag gillar att ha en militärstad. Jag känner att det är jag liksom, militärstad. Så himla coola animationer det är när man slår ner en sån. Ja men i alla fall. Åh, fort det gick. Så himla fort det gick. Ja men vad bra, vi behöver inte säga det här. Jag har redan sett det här. Men jag ska jag göra en ekonomisk då? Bara för att testa liksom. För jag har aldrig liksom... Vad nu då? Vad händer här? Är det flygplan igen? Men det är lugnt för jag har det liksom... Jag har det försvar där. Så någonting. Oj, får jag hicka med? Förlåt att jag får hicka. Men så är det ibland när man har ätit för fort. Det var inte hicka, det var typ en minirap. Men vem bryr sig? Inte jag i alla fall. Men ska vi kolla nu vad jag har just ställt till mig i den här staden. Vad jag har förstört. Så, om datorn inte laggar. Nu kan jag flygplan ju. Men ska vi se. Om vi ska kanske göra en liten sån här kanske. Gud vad fula de. Vad är det för någonting? Försvarszon. Ser ut som en liten sån här hårfön. Kenny Starfighter. Kan man bara ha tre försvarszon? Benefits of the ekonomistad, antar jag. Fabrik! Det ska vi ha. Kanske ett hus med. Nej, det skulle vi inte ha det. Här kan vi ha ett hus. Det är väl... Nej men va? What the fuck? Här ska vi ha en till fabrik känner jag. Så. Nu ska vi ha underhållningshus här. Underhållning, ha. Underhållning, ha. Fast det var inte ett underhållningshus.
Ska vi sätta en... Kan man inte... Så, så blir det fler. Okej, okej, vad bra. Men jag tror, det, man kunde inte göra mer på den då. Antar att det är bra. Men flygplan! Hmm, gud vad kul. Okej, hur gör vi det här nu då? Det ska vara ett kraftfullt flygplan. Nu kör vi. Flygplanskropp, hur ska din kropp se ut, min vän? Ska den vara sån här kanske? Så att den ser lite ut som en sån här stealth bomber från COD. Så man kan göra en sån. Typ sån här typ. Gud vad ful den blev. Men det är typ en sån ju, det är ju typ en sån här. Så himla coolt att man kan göra en sån. Det är typ en sån, fast det är inte riktigt en sån men. Ah, ja, den duger, den duger. Okej, vi gör en sån. Sen. Sen vi kan göra en snygg cockpit med på toppen. Cockpiten ska vara på toppen faktiskt, hade jag tänkt ut. Funderat ut själv. Någon som passar. I den. Sen vi kan få det så bra ut. Så typ. Ser ganska okej ut. Enligt mig. Så vi kan. Nej, man får inte flytta på den så, det går inte. Jag tänkte flytta den bakåt, men ja, vi får flytta om cockpiten, men bryr sig. Det är inte så noggrant, bara den sitter där. Så där någonting. Aha, snitsigt bygget. Det var möjligt med att säga. Okej, okay. Ska vi ha en vattenballong på kanske? Nej. Det här måste vara ett snyggt plan, för jag känner att jag vill göra ett snyggt plan den här gången. Men gud vad fula de var. Finns det inga snyggare? Nej. Anta att det inte finns någon snyggare då. Vi tar sådana då. Kan jag i alla fall göra den smalare. Så det går. Kan jag göra den mindre så. Men det var inte vad jag ville. Ja men då gör vi den så då. Så. Snyggt ju. Jag tror nu ska jag ha två sådana faktiskt. Så vi kan klona dem. Nej jäkla. Jäkla vad håller jag på med. För säljer den. Det är bra. Det är bra. Sådär, så gör den mindre, tror jag. Det var inte riktigt så det var. Nu failade jag upp där kanske lite. Hur gjorde jag den här? I don't know. Lite längre va? A little bit longer. Okej. Så någonting va? Det har varit en lite större, men jag ska se om jag inte kan fixa det. Det var lite längre än den andra. Och den har varit mycket tjockare med. Så någonting. Vänta, lite smalare. Jag måste ha allting perfekt, det är asjobbigt. Så, perfekt ju. Nej, det var fortfarande lite för tjock ju. Sluta vara tjock hela tiden. Det får duga så. Skitsamma. Nu är det bra. Vingar nu då. Eller ska han ha några vingar? Kanske någon sån här typ sidovingar här kanske. Det vet ju alla att flygplan har. Snygga de var i och för sig. Vi gör såna då. Såna här. Kanske inte för stora. Kan förminska dem lite. Så. Och sätta dem där. Så vi kan. Så här någonting. Så. Vad fint. Sen någonting mer ska vi ha. Typ ett landningsställ hade inte varit fel. Men jag tror inte det finns faktiskt. Jag tror inte det finns. Skit i det. Något ekonomiskt ska vi ha på. Vi ska ha de här maktsymbolerna. Hette inte Storpel heter den. Om det hette maktsymbol så hade det varit coolt. Oj, cool den blev. Kunde man göra så med? Vad var det innan? Ja, det gör vi den så då. Perfekt, det är som att jag har två ögon och en mun. Det var inte alls roligt. Okej, okay, fönster då. Något fönster måste man ha på flygplan. För annars, nu har jag båtfönster, det var inte meningen. Så någonting, lite snea var de där kanske. Så, någon mer där kanske. Sådär. Så någonting. Lite mer så kanske. Lite mer uppåt där. Så, perfekt. Ja, men jag tycker det blir ganska snyggt så här faktiskt.
Tycker inte. Och just det, en backside vinge måste vi ha med. Jag måste avsluta video nu. Men så jag kan göra det här först bara. Men det är ju de man ska på sidan ju. Det är ju såna här man ska på sidan, självklart. Får man ens på det förut. Så vi kan ha en raka med. Så någonting. Det är ju såna här man ska ha, självklart. Så vi kan sätta dem bra. Så någonting. Så. Oj, nej, vad gjorde jag nu? Kan jag så med? Varför skulle man behöva ha en vinge som ser ut så här? Nej, jag ska inte ha. Ni bara, nej, jag får inte ha sån. Då kommer det se helt ut, konstigt ut. Det får du inte göra. En sista grej bara. What? Det är klart att vi ska ha såna. Så himla kul. Bara se en gång till. Så himla coolt. Egentligen ska man ha dem på sidorna så att det blir såna här. Alltså gud, det här blir som, det blir en riktig fågel. Okej, okay, det blir bra. Då måste jag ha ett par ögon med, för annars är det ingen fågel. Det här blev lite längre det där avsnittet, förlåt för det. Men jag måste bara göra det här först. Kan man göra så här eller? Blir det bra eller? Nej, det var fel grej att använda faktiskt. Ska vi inte göra lite... Oj, fel! Mindre! Så, nu! Nu ser det ut som riktiga ögon. Gör dem så här kanske, så vi kan sätta dem på sidan. Eller så att de liksom pekar framåt med något. Så här. Vi kan sätta dem här typ. Som två kinahattar, men skit i det. Ta bort den där, var de fina. Sen ska vi ha på såna här ögonpupiller. Eller vad heter det? Ögonglobpupiller. Pupiller. Pau. Lite skelögg kan vi göra. Ja, den var fin. Ska jag göra den här så här kanske, jag vet inte. Så. Så det är någonting. En mun med ju. En mun. Alltså gud vad håller jag på med. Det här. Vänta. Nu kommer det bästa, va? Om vi inte kan göra den typ. Kan vi inte göra den större? Ska se om vi kan. Ah, ja, den får vara så typ. Okej, färgläggning nu då. Ska vi ha hela en basfärg innan vi börjar färglägga kanske? Eller kan vi tar sektioner istället. Eller vi tar för hand. Man målar ju för hand. Man är ju inte född 2005 eller på så. En så här gråg kropp kanske. Eller vi tar en sån här basfärg då. Vi gör det. Det gör ingenting. Kanske en sån där kanske. Den var lite tråkig, va? Så vi tar någon den där eller någonting. Den eller den eller den. Kanske den kanske. Den var väl fin. Ska vi köra på den eller? Ska vi kanske ta den där kanske? Den där var ju fin. Helt i trä så. Träskeppet. Nej. Jag hade gjort ett träskepp. Jag kan inte. Eller kan jag? Jag tyckte ändå att den här var ganska snygg. Så här typ bronsgrej typ. Fast man skulle kunna göra en annan färg. Så blir typ blått istället. Fast nej, skit i det. Den var inte alls snygg. Det var sån enkel. Men ändå fin. Så vi tar typ. Men vi tar den här trägrejen. Alltså varför inte? Oj shit, varför är det så konstig färg? Ja, vänta. Så. Okej. Okej, då så. Det här är typ blåbärsfärg. Måste jag säga att det är. Men det är. Det är upp där. Okej, då kör vi då. Färgläggning. Om vi ska ha en röd mun.
Lite så här läppglans eller det. Typ något liknande. Så, vad fin. Så gör den röd med där kanske, så. Det var något mer där va? Eller var det det? Nej, det var det inte. Okej, vingarna har jag inte målat än. De får ju vara någon specialfärg. De får ju vara riktig så här änglafärg. Eller typ grå, vit. Ska inte vara de vita. Då blir de riktigt änglaraktiga. Så, och sen kanske lite mörkare vingspets. Ja, den var lite för mörk. Typ den här för mörka. Så någonting. Så måste vi ha den färgen på de här med. Sen den här. Fast den skulle man faktiskt kunna ha i den vita faktiskt. Om vi... Så här. Så någonting. Sen måste vi ha vita ögon. Fast då måste jag nog ta ändå så här ren färg då. Så. Fast nu blir det inte vit. Nu blir det ju typ mjölkvit av inte meningen. Nej, sluta! Sluta! Men sluta! Jag bara väljer en färg. Så. Så någonting. Oj, shit. Inte den. Varför tog jag den för? Jag vill inte ha den. Svarta ögon ska det vara. Svarta pupiller. Och sen... Ja, man kan ju välja ögon. Man kan ju välja ögongrej. Eller sån här med. Vänta, jag ska se om man kan fixa det. Se. Ska den bara ha blåa ögon då? Precis som jag. Nej. Nej. Jo, men jag har faktiskt blåa ögon. Om ni inte kan se det. Det borde ni kunna se. Eller menar jag? Det är en ganska liten kamera då. Så... Eller liten bild på skärmen så ni kan se mig. Så det kanske inte är så enkelt. Men jag är blå och hård i alla fall. Se här. Ta den här färgen kanske. Så. Och den där, den var ju lite fyrt att det skulle vara en sån. Men det får vara näsan. Så. Okej. Nej! Vad gör jag? What am I doing? Nu failade ju upp allting här totalt. Och... Där. Den skulle vara brunfärgad. Varför blev den inte brunfärgad? Vad hände med den bruna jag hade till skeppet? Där är ju den. Så vi kan... Sådär. Nu blev den fin. Okej. Varför blev inte resten av skeppet i den färgen? Vad är det? Okej. Men du, den här var ju fin. Den skulle hatten vara ju. Självklart. Burrito alla taco alla grande falsetta. Vad nu det betyder. Jag har ingen aning. Ja, men jag tror den blir bra så faktiskt. Vad tycks? Jag tycker den blir fin. Namn är det förlån. Hampus. Lille. Fågel. Skrämma. Nummer. Ett. Punkt. Nej, det kan inte ha fler. Men... Beskrivning. En fågel. På. Hjul. Utan jul. Nej, men det är bra. Vad bra. Gud, jag måste verkligen avsluta delen nu. Jag kan bara se hur den ser ut när den är i luften. Ganska coolt ändå att se. Ska se. Här är ingen bil av någon anledning. Jag får väl bara välja min bil här. Vad är min bil? Vilken var min bil nu igen? Shit. Skapa det. Nej. Vad är min bil? Vilken är min bil? Men gud. Ja, ett ekonomiskt landfordon. Ja, men då väljer jag bara en. Liksom palla göra en ny. Ta gaffeltrucken. Okej, då så. Så himla coolt här blir. Måste bara se hur det här ser ut. Vad är den? Vad är den? Där. Så himla cool. Ah, ja, men med detta så får jag säga adjö. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar där nere. Dela videon. Favoritmarkera videon. Så syns vi i del 12. Så hej då. Fast jag vet inte om det blir till del 12, men jag tror det blir det. Så hej då.